Morfar besökte ofta auktioner på jakt efter fynd med anknytning till Filipstad. Vi vet inte vart han fyndade den gången, men att han kom hem med en filmrulle som handlade om Oxhälja marknad i Filipstad. Han letade i flera år efter någon som kunde hjälpa honom att se filmen, men han hann dö utan att få se innehållet. Det enda vi kunde göra för att se filmen var att försiktigt rulla ut filmrullen för att kunna titta på varje bildruta för sig. Beviset kom rullande med förtextskylten, var svarta bokstäver stavade Oxhälja i Filipstad. Med detta visste vi att morfar hade haft rätt om innehållet, varpå vi följde upp jakten på en projektionist. Vi blev mållösa. Med vår samlade stadskännedom och efterforskningar kunde vi se att det verkligen var Filipstad, varpå vi frågade oss, hur gammal är filmen?